Okej, så här, snabba är jättekul, men det kan bli långsamt. Starta starkt där. Troll. Liksom, är det något speciellt eller snälla, bara säg någonting. Men vadå liksom? Men troll, säg troll. Fan, vi är med i julkalender med troll. Säg troll. Men hallå, men jag fast vad är kontexten? Men vad är kontext för någonting? Vilken jag gillar mest, vilken är coolast? Har varit i en julkalender. Jag gillar Star Wars om det är någonting, men vad är det? Det här miljön är väl mycket coolare skulle jag säga.